Okej. Om du kan börja och berätta lite kort om dig själv, vem du är och vad du har för bakgrund. Ja, om jag börjar då ända från barndomen. Jag är född utanför Piteå i något som heter Norrfjärden. Vi var fem syskon och mamma och pappa. Alla mina syskon och jag är musiker. Jag har då jobbat alltså som musiklärare i hela mitt liv. I somras så fyllde jag 65 år och gick i pension. Sture Sandlund heter jag och vi bor här i Skellefteå. Du berättade att du är väldigt intresserad av musik och så. Är det något annat som du har särskilt intresse för, eller? Ja, det andliga kyrkan ligger mig ju varmt om hjärtat. Vi är ju medlemmar och har varit det i hela vårt liv, Kerstin och jag, i EFS. Du blev inblandad i det omtalade skottdramat här i Skellefteå förra hösten. Kan du berätta lite grann om vad som hände då, den där måndagskvällen i september? Jo, den tragiska måndagskvällen, det var 22 september nu i höst. Och jag stod här inne i detta rum och spelade fiol. Och så hör jag ett skott eller två kanske. Och så säger klockan var ungefär 22:30. Och så säger jag till min fru, jag ska gå ut och se vem det är som skjuter den här tiden på kvällen. Och så när jag kommer ner på gatan så står det två bilar, tre hus nedanför våra. En rätt parkerad, den andra rakt över gatan. Ah, tänkte jag, det var inget skott, det var en krock. Och så springer jag fram där för att hjälpa till i den där krocken. Och då ligger en flicka alldeles livlös utanför den där ena bilen som står tvärs över gatan. Och jag böjer mig ner över henne. Och jag ser ju att hon troligtvis inte lever, eller åtminstone det är inte mycket kvar. Då kommer en man fram i mörkret och skjuter tre hagelskott i ryggen på mig. Sen har jag inget minne egentligen 4 veckor framåt. Utan jag kommer ihåg bara att jag låg på gatan och sa vad jag hette och vad min fru hette och var jag bodde. Det var ju två till inblandade i den. Han som sköt tog ju sitt eget liv och flickan här dog. Och de andra två skulle ju han ju också skjuta. Men tack vare då att jag kom så hann de sätta sig i säkerhet. Så att på något sätt kan man väl säga att jag räddade deras liv utan att jag visste om det. Och det var ju därför jag vart årets Skelleftebo också. Men hur känner du så här i efterhand? Känns det bittert, det här som hände? Ja, jag är inte bitter på mannen eller någon av de anhöriga. Min fru säger att då jag vaknade upp efter då några veckor så lär vara det bland det första jag sa att jag ska aldrig hata denna man. Och det tror jag både av, ja nu kommer vi in lite på egoism. Att jag tror att hade jag hatat så då hade den här perioden av tillfrisknande blivit ännu svårare. Sen i efterhand så är det ju ett under att jag överlevde. Läkarna trodde ju inte att jag skulle överleva och det var ju rätt många dagar där som det var oerhört kritiskt. Men så tror jag ändå att en annan överläkare, han där uppe, fanns med i sammanhanget. Tror du att den kristna tron är ett motmedel mot egoism? Ja, det tror jag nog att det kan vara. För att jag menar, mycket i den kristna tron är ju att tänka på medmänniskan. Och att man inte sätter alltid sig själv främst. Nu menar jag inte att om man inte är troende att man inte tänker på sina medmänniskor. Jag känner många icke-troende som är de mest fantastiska människor som finns. Vad tror du då kännetecknar en oegoistisk människa, om man säger rent generellt? Ja,
Säg att någon av er är bra fotbollsspelare eller handbollsspelare eller hockeyspelare. Och så har ni, eller har du läge för att göra mål, men inte riktigt säkert. Du ser att en av dina medspelare står bättre till. Då gäller det att en sån gång du kontrar till din medspelare. Det är att inte vara egoistisk. Mm.